God morgon folket och hjärtligt välkomna till en ny vlogg. Idag är det den 12 januari, klockan börjar bli rätt mycket och därav måste jag sätta igång och laga lite frukost. Så nu ska vi steka ihop lite bananpannkakor, tänkte jag. Så jag älskar ju solen, men det här var ju inte så nice. Den här serien, Sabrina. Alltså den är så bra. Jag älskar den. Alltså jag skulle så jävla gärna gå ut på en promenad. Men tanke på att det är nollgradigt, det är så snöringar, gör inte tanken lika mysig. Men alltså jag börjar få panik av att gå runt här. Men vad var hon? -2 grader är det. Inte nollgrad, -2 grader. Det ska bli -6 grader idag. Det enda positiva med snön är att det blir lite ljusare. Men alltså jag hade ju nästan hellre haft utan snö och mörkare. Helt ärligt. Alltså jag, speciellt när det bara lägger sig så blir det ett slask. Idag hade jag tänkt att fota lite, både inför en kampanj på Instagram och jag vill ta lite allmänna bilder om jag får till några. Alltså jag har så dålig inspiration för Instagram just nu. Så jag har börjat göra en Pinterest-mapp där, så fort jag hittar typ någon snygg bild så lägger jag till den där och typ går in och kollar om jag vill ha lite inspiration för vad typ av bilder. Men innan jag fixar mig så hade jag tänkt att hoppa in i duschen och tvätta mitt hår och sen tänkte jag visa vilka produkter jag använder för att när man har i mitt hår efter jag duschat, både när det är blött och produkter som är innan det är torrt för att styla. Så det kommer jag visa om en liten stund. Jag hade i alla fall tänkt att visa vad jag har i min dusch. Det här är ju en gammal goding. Marianilla Soft. Jag har både shampoot och ett jättestort balsam. Sen är det här min cleanser till ansiktet. Och sen så brukar jag använda bibolja för just intim tvätt. Men absolut inte ofta. Alltså främst vatten. För att man ska ju inte egentligen ha massa produkter upp in i hopp för JJ. Sen är det lite andra produkter här bak. Som balsam, shampoo, hårinpackningar. Estrid, rakhyvel, bästa skiten. Jag har en deodock intim wash. Men alltså helt ärligt, jag använder inte detta. Jag tror fan inte på att det här är bra. Och min Foreo Luna. Gick jag tyvärr inte följa mig in i duschen. Så vi ses om typ en sekund. När jag stod i duschen så började jag tänka på lite typ så skönhetstips jag fått, skönhetstips som jag läst, tips som jag själv har gjort i flera år och som jag liksom lever för. Och därav tänkte jag också att i den här vloggen ska jag ge 10 skönhets- och hälsotips. Så vi kan börja med tips nummer 1 och det är när du tvättar ditt hår, skölj alltid med kallt vatten. Egentligen så ska man inte tvätta håret med så varmt vatten, men i alla fall alltid när jag går ut i duschen så avslutar jag med att tvätta mitt hår med kallt, kallt vatten. Hårbotten, hela håret och även ansiktet. Hud tvättar jag också alltid med kallt, det sista jag gör. Och vad det gör är att det ger mer glans, det stimulerar blodcirkulationen i hårbotten, vilket också resulterar i att tillväxt ökar. Det blir också mindre frissigt, så att det blir mer glansigt. Ja, det blir i alla fall mycket, mycket, mycket finare. Det kommer märka stor skillnad. Så det är tips nummer uno. Tips nummer 2 är när ni ska raka er VJJ. I alla fall för jag har en VJJ. Så om du har en vagina så skulle jag säga så här. Raka inte för ofta. Folk brukar fråga mig, hur rakar du vaginan för att du inte ska få röda utslag? Du ska inte få inväxta hårstrån. Och det gör att jag rakar mig inte alls ofta. Men när jag gör det så 1. Jobba aldrig uppåt. Alltså raka alltid neråt och till sidan. Det är så jag gör och det funkar jättebra för mig. Och sen skulle jag också säga när jag rakar mig så använder jag babyolja bara för att det ska ge lite mer, bara lite mer glatt och ge lite mer, alltså vad ska man säga? Det ska vara enklare att raka. Så raka aldrig uppåt. Gör det till sist, alltså när huden har fått värmas upp och hårsäcken har öppnats. Och använd någon form av liksom rak medel. Babyolja är väldigt skonsamt, dock så är det inte bra att använda upp i, du ska aldrig tvätta upp i vaginan, du ska tvätta liksom utsidan, vulvan, du ska tvätta runt om, blygdläpp och allt som, du ska aldrig tvätta upp i slidgångarna. Det är också mitt, kan vara mitt tredje tips för att den rengör sig själv. Egentligen mitt fjärde tips blir ju då att aldrig alltså torka håret så här. Big nono. Jag sätter alltid upp mitt hår i en sån här liten turban. Den här kommer från Hairless kommer den här från. Och jag låter alltid mitt hår sitta uppe typ så.
10 minuter och en kvart och suga ut det mesta vattnet. Och sen så går jag in med produkterna när mitt hår är fuktigt. Du ska heller aldrig borsta ditt hår när du är nyduschad. I så fall typ med en bred tandad kam kan du borsta det i duschen för att reda ut största tovor typ när du har balsam i. Men borsta aldrig ditt hår när det är blött. Alltså det sliter något otroligt på hårstrån. Inte bra. Så nu ska jag låta detta sitta i typ en kvart och sen ska jag visa vilka produkter jag applicerar när mitt hår är fuktigt. Det har gått typ en kvart nu, så nu ta ut min turban och det är fortfarande lite fuktigt men det är inte blött. Nu tänkte jag visa lite snabbt vilka produkter jag använder in my hair. Vi kan börja med en av mina absoluta favoriter. Den kommer från Color Wow och dess Dream Coat. Jag brukar tvätta mitt hår 1-2 gånger i veckan, inte mer än så. Vi vet att många tvättar varje dag, vilket också resulterar i att man börjar producera mer talg. Det vill säga att ditt hår blir ännu mer fett. Och där har jag ett litet till tips. Om du har väldigt fett hår och du vill använda dig av den här talgen, det är ju liksom, talgen är otroligt effektiv för friskt och fint hår. Använd en sån här, det är en svinborste. Så bara borstar du ut ditt hår, ta den liksom för rötterna och dra det hela vägen ut till topparna. Då tar du talgen från hårbotten och fördela jämnt i håret. Så det var ett extra tips. Men först och främst Dream Coat. Jag är inte så jättenoga men jag kör en hel del. Grejen med den här är att den behöver värme för att aktiveras. Så jag förnar alltid mitt hår lite efter jag har använt mina produkter. Okej, favorit nummer 2 är Living Proof Frizz Weightless Spray. Alltså den här tar bort allt mitt frizz. Tar också rätt mycket denna. Många kommer säkert undra, blir det inte hår äckligt och typ känns tungt och fettigt av dessa produkterna? Och nej, det är det den typ blir. Så produkten jag använder näst sist är Olaplex nummer 6 Bond Smoother Leave-in Reparative Styling Cream. Alltså den här är fantastisk. Jag använder ju Olaplex någon gång då och då, typ kanske en gång i månaden. Eftersom jag inte tvättar mitt hår jätteofta så blir det kanske var femte tvätt har jag en Olaplex behandling i timmar. Men jag tar så här mycket kräm och fördelar det. Jag börjar ta lite i topparna och sen så går jag igenom från liksom hårbotten och ner. Och sen så bara ta ut resterna som jag har kvar i längden. Sen har jag 3 oljor. Och här brukar jag använda 2. Och den tredje brukar jag lägga i då och då i mitt hår när det känns lite torrt. Alltså bara typ vardags för att få lite mer shine. Så de oljorna jag använder är Olaplex number 7 Bonding Oil. Och den här tar jag kanske 5 droppar. Så den räcker väldigt länge. Den är en liten förpackning men man behöver inte så mycket produkt. Och samma här, ta lite i topparna. Dra igenom hela håret. Och den sista oljan jag tar lite av är också Living Proof. Det här är Frizz Nourishing Oil. Stops frizz and adds healthy shine. Och här tar jag ungefär en liten pump. Och nu går jag bara in och färnar mitt hår lite lätt. Jag brukar oftast kanske låta detta sitta i någon minut. Och då torkar mitt hår ännu mer. Och sen går jag med färn till sist och bara tar det absolut sista. Så det är torrt och att min just den där wow dream coat får börja verka eftersom den är värmeaktiverande. Men detta var mina liksom bästa tips när det kommer till hår. Jag har också Maria Nilas True Soft Argan Oil. Och denna kan jag ibland ta i torrt hår. För den står så här att man kan använda antingen i fuktigt eller torrt. Också svinbra. Ett litet tips som kanske inte är så jävla intressant. Men alltså, men deodorant. 25 gånger bättre än den jävla skiten som women deodorant. Fan vad fint väder det blev nu. Mitt nästa tips. Drick vatten. Alltså jag dricker 2-3 liter vatten varje dag. Och ett tips till är att börja alltid dagen med ett glas citronvatten. Vatten kommer ge dig så mycket glow, kommer resultera i att du har mindre fingrar, mindre akne. Ja men du kommer allmänt må bättre, liksom 60% av vår kroppsvikt består av vatten. Fattar du hur mycket vatten vi behöver? Och nu kommer säkert många säga: men du har ju fingrar, du kan inte ha fingrar då, hur kan det vara bra för huden? Mina fingrar beror inte på att jag dricker dåligt med vatten, utan det beror på, vilket jag har fått veta, äntligen att jag har inkapslad talg. Alltså fett. Som kapslar in sig och blir fina. Och jag håller just nu på att gå på hudbehandlingar för att vi ska få bort detta. Så jag håller på för att få bukt. Det har blivit lite bättre faktiskt. Men alltså vatten is the shit. Det hjälper så mycket mot typ allt. Och när jag ändå är i köket ska jag tipsa om nästa grej. Nu blir det typ bara tips. Men jag tycker det är intressant. Jag hoppas att du också tycker det är intressant. Och det tipset är kosttillskott. Vitamin D. Det här hade jag inte klarat mig utan. Speciellt inte under vintern. Jag älskar att vara ute i solen. Jag brukar alltid skydda mig såklart. Men
Alltså just vitamin D, det behöver alla som bor i Skandinavien. Det här, mina vänner. Magnesium. Jag har aldrig sovit så bra som när jag började ta magnesium. Jag tar en kapsel på kvällen, typ innan jag ska gå lägga mig och äta någon kvällsfika eller typ någon frukt eller någonting. Så tar jag detta med en frukt på kvällen innan jag ska gå lägga mig och du sover så mycket bättre. Alltså testa, det här har ändrat min sömn så mycket. Sen så har vi också lite andra saker som till exempel gurkmeja. Det är antiinflammatoriskt, zink är antiinflammatoriskt. Här har vi gurkmeja och ingefära. Jag tror att den här innehåller zink. Ja, det här minns som multivitamin. Men zink, antiinflammatoriskt, gurkmeja, antiinflammatoriskt och magnesium. Var är den? Nej. Där, magnesium innan du går och lägger dig. Livsförändrande. Jag ska slänga på lite smink nu. Den här primern börjar lida mot sitt slut. Som tur har en extra. Det är en av mina favoriter. Milk Hydro Grip Primer. Den sitter... Alltså, så fint. Gör att sminket håller mycket bättre. Fäster fantastiskt. Jag ser liksom återfuktad ut. Jag vet inte riktigt vad jag ska köra för look. För det jag ska futta är en mysoutfit typ. Så jag vill inte vara alldeles för glam. Alltså inte jättemycket ögonskugga. Men ändå en glowy, nice bas. Just det. Jag är fan ett event idag. What? Klockan 3. Det är om 1 timme och 50 minuter. Olle Henriksson ska ha ett, alltså ett digitalt event, så det är inget fysiskt event såklart. Nu ringer någon mig på FaceTime. Oh, hi girl! Jag sitter här, jag ska precis sminka mig, jag sitter här själv och plockar just nu. Hej! Hej! Antonija har alltså sminkat sig som mig. För 2 år sedan. Det är fan vad kul. Nu ska vi se, nu ringer Emil. Hej älskling! Alla skulle verkligen ringa med samtidigt. Antonija, Emil vill berätta hela sin livshistoria lite snabbt. Men nu ska jag sminka mig, så nu får ni en liten härlig timelapse på det. Sminket är klart och jag ska nu byta om till Miss Outfit. Jag ska ta bilder. This one. Jag hittade en inspo-bild på Pinterest. Denna. Där hon sitter i sängen med laptop och tar en bild med mobilen. Och jag tänkte försöka på mig ta något liknande. Så jag printar den. Nu har jag connectat min kamera till min app. För min kamera. Så jag kan ta bilder via min telefon. Och eftersom det ska se ut som jag poserar med telefonen. Så kan jag lägga bollen uppe, liksom som en fjärrkontroll. Så nu ska jag passa på att ta lite bilder. Eller skynda mig för att, som jag ser på kameran, jag har typ inget batteri. Klar! Nu ska jag sätta mig och kolla igenom bilderna lite snabbt på datorn. Beställa lunch. Och om en halvtimme så är det dags för online-event med Olle Henriksson. Eventet börjar om 1 minut, eller om 2 minuter. Och min mat skulle ha varit här för typ 20 minuter sedan. Den är väldigt, väldigt sen. Kommer om 12 minuter och står det. Så jag håller på att koka en, eller göra en kopp te. Och får helt enkelt ta maten när den kommer eller äta efter. Jag vet inte om kameran kommer på mig. Förhoppningsvis inte. Och då kan jag ju springa iväg hem till maten. Okej, så maten kom typ 10 sekunder efter jag sa till er att den var försenad. Även fast det står att den inte skulle komma hit. Och jag beställde dumplings, vegetariska dumplings. Och sen 2 styckna avokado sushis. Och nu börjar väntet om 3 minuter och 28 sekunder. Jag tror de är lite sena. Så jag ska passa på att äta lite snabbt. Alpha hydroxy acids that will loosen and lift and dissolve those dead cell life skin cells into your skin in upward circular motions. Feel the scrub go to work. Eventet är över och det var typ främst en liten danskurs. Men eftersom jag satt åt så kunde jag inte riktigt dansa under tiden. Och jag tänkte nu dela med mig av mitt nästa skönhetstips. Och det har också att göra med huden. Och det tipset innefattar dina örngott. Det samlas väldigt mycket skit, bakterier, damm, allt möjligt på örngotten. Och eftersom du ligger på dem varje dag så får du automatiskt detta på ditt ansikte. Jag byter ut mina örngott i alla fall en gång i veckan. Och sen så renbäddar jag kanske så
varje varannan vecka. Det beror på hur lat jag är. Och detsamma när det kommer till att byta ut handdukar för ansiktet. Jag har såna små vita handdukar som jag alltid torkar ansiktet med. Och de slänger jag tvätten efter typ varannan användning. Eller varje användning. Tänk på hygien när det kommer till handdukar och sängkläder. Klockan är nu 16:27 och jag hade tänkt att börja laga min curry och linsgryta. Och vill ni ha receptet på det så kan jag länka videon som jag gjorde den i senast, var min tidigare vlogg, den här i beskrivningen, där gör jag hela processen, visar exakt vad jag har, hur jag gör allting, så vill ni veta det, kolla in där. Jag glömde helt bort att filma, men grytan är klar och jag har faktiskt ätit upp nästan allt. När jag satt så för jag bara, visst fan, jag vloggar. Så det var jävligt gott. Klockan börjar bli väldigt mycket, hon är snart 8:45. Och jag har nyss hämtat ut ett paket med Emil. Det här skickades från min mamma och pappa. För jag har inte bott här sedan 2016, vilket är snart 5 år sedan. Och det här företaget brukade skicka till mig tidigare och jag har inte fått någonting från dem på, oj, nu, hej då, nu blir det mig. Som jag sa, detta företaget skickade ett paket till mig på typ 4-5 år. Men, de har skickat ett paket, ett väldigt stort paket. Så att mamma då skickade upp det till Stockholm och vi ska nu öppna det tillsammans. Det kommer från Sigma. Och Sigma, jag tror inte de var cruelty free innan, men jag googlade. Och de är i alla fall ett fodral. Jag tror att det här kommer passa perfekt till mina sminkborstar. För det jag har nu är så fult. Och sen har jag fått 5 borstar. 2 ansiktsborstar och 3 ögonborstar. Och sen har vi paletten. Kolla vad fin. Och sen har vi 2 läppstift. Det här är deras liquid lipstick och infinity point lipstick. En väldigt fin nude färg. Suede heter denna och den andra heter kashmir. Och med det sagt så tänkte jag avsluta denna vloggen här. Tack för att ni har kollat. Nu ska jag stänga in mig i sovrummet för att jag ska kolla fotboll i, eller kolla fotboll i vardagsrummet. Och så hörs vi snart igen. Tack för att ni har kollat. Jag kom på nu efter att jag hade avslutat att jag nog inte gav 10 skönhetstips i den här videon. Men vill ni ha fler videos, mer dedikerade videos eller mer vloggar med mina främsta skönhetstips som jag tar del av, kommentera nedan.